안녕하세요. 신비로운 전설과 지혜를 찾아 떠나는 여정의 동반자 여러분. 오늘은 단순한 가을날이 아닙니다. 달력에 적힌 10월 19일. 이날은 숨겨진 힘이 깨어나고 과거의 메아리가 현재를 흔드는 깊은 경외와 은밀한 금기가 교차하는 시간입니다. 고요한 가을바람 속에 전해 내려오는 조상들의 지혜와 우리가 알지 못하는 세계의 속삭임이 가득한 날이죠. 계절의 흐름 속에서 자연은 끊임없이 변화합니다. 10월 19일은 풍요로운 수확이 마무리되고 차가운 겨울이 서서히 문을 두드리기 시작하는 이른바 계절의 경계에 서 있는 날입니다. 농경사회에서 이 시기는 한 해의 노고를 마무리하고 다가올 추위에 대비하는 중요한 때였습니다. 때문에 이 날에는 자연의 순리를 따르고 보이지 않는 존재들에게 존경을 표하며 한 해의 기륭화복을 점치는 특별한 의미가 부여되었습니다. 오늘 우리는 이 신비로운 가을날에 얽힌 한국의 전통과 믿음, 그리고 그 속에 담긴 깊은 의미를 함께 탐험해 볼 것입니다. 우리 조상들에게 가을은 단순한 계절이 아니라 생명의 순환과 영적인 교감을 상징하는 중요한 시기였습니다. 10월 19일과 같은 늦가을은 결실에 대한 감사를 올리고 다가올 겨울의 안녕을 기원하는 종교적 영적인 분위기가 특히 짙어지는 때입니다. 이 시기에는 자연의 신성함과 조상에 대한 깊은 공경심이 더욱 강조됩니다. 농부들은 한 해 동안 땀 흘려 얻은 수확물에 감사하며 산신령님, 용왕님 등 자연의 수호신들에게 풍년을 가능하게 해준 것에 대한 고마움을 표현했습니다. 또한 집안의 안녕을 지켜주는 성주신, 조왕신 등 가택신들에게도 겨울 동안 집안을 무탈하게 보살펴 주십사 하는 마음으로 소박한 제물을 올리기도 했습니다. 이날은 특히 땅과 하늘, 인간과 영적인 세계의 경계가 희미해진다고 믿어졌습니다. 수확의 기쁨과 더불어 겨울잠에 들기 전 자연이 내뿜는 마지막 생명의 에너지를 존중하고 알 수 없는 미지의 힘에 겸손하게 다가서는 태도가 요구되는 시기였죠. 이러한 믿음은 단순한 미신이 아니라 자연의 섭리를 이해하고 그 속에서 인간의 삶을 조화롭게 이끌어가고자 했던 조상들의 깊은 통찰에서 비롯된 것입니다. 고대의 기록과 구전 설화 속에는 10월 19일, 이 특별한 날에 대한 의미를 부여하는 다양한 이야기가 전해집니다. 그 중에서도 제가 오늘 여러분께 들려드릴 이야기는 길목지킴이 장승신의 전설입니다. 아주 오랜 옛날, 가을에 찬란한 단풍이 지고 겨울에 매서운 바람이 불어오기 시작하는 이 시기, 마을 사람들은 불안감에 휩싸였습니다. 힘들게 거둔 수확물을 지켜야 했고 혹독한 겨울을 무사히 보내야 한다는 걱정이 마음을 짓눌렀죠. 사람들은 10월 19일이 되면 마을 어귀에 세워진 가장 오래된 소나무로 깎은 장승, 바로 길목지킴이 장승신이 깨어나 조용히 마을을 지킨다고 믿었습니다. 전설에 따르면 이 길목지킴이 장승신은 사납지도 온화하지도 않은 모습이었지만 조각된 그 눈빛은 현세와 영적인 세계의 장막을 꿰뚫어 보는 듯 했다고 합니다. 어느 해 유난히 매서운 겨울이 닥쳐오면서 알 수 없는 역병이 마을을 덮쳐 많은 이들이 고통받았습니다. 절망에 빠진 마을의 어른들은 이날 밤 길목지킴이 장승신 앞에 모여 마지막 수확의 첫 열매를 바치고 마을의 안녕을 간절히 빌었습니다. 자정이 지나고 달이 솟아오르자 차갑고 희미한 바람이 마을을 스치며 소나무와 서리의 향기를 실어왔다고 합니다. 다음 날 아침 특이한 안개가 마을에 자욱하게 깔렸다가 서서히 걷히자 마을 사람들은 장승신의 위치가 미묘하게 틀어져 역병의 기운이 들어온다고 여겨지던 험준한 산길을 향해 단단히 고정된 것을 발견했습니다. 놀랍게도 그 겨울 주변 마을들이 큰 고통을 겪는 동안 이 마을은 기적적으로 역병에서 벗어날 수 있었습니다. 그 후로 10월 19일은 마을 사람들이 길목지킴이 장승신에게 특별히 감사하고 다가올 추운 계절의 보호와 지혜를 구하는 날이 되었습니다. 목표.
한 해 동안 베풀어준 자연의 은혜와 풍성한 수확에 감사하고 이 복을 이웃과 나누며 공동체의 화합과 번영을 도모합니다. 복은 나눌수록 커진다는 조상들의 지혜가 담겨 있습니다. 무엇이 필요한가? 갓 수확한 쌀, 제철 과일, 직접 만든 음식, 떡, 전 등, 혹은 소박한 식량 등 나누고자 하는 마음이 담긴 물건이면 됩니다. 언제, 어떻게 진행하는가? 10월 19일 낮 동안 정성껏 준비한 음식이나 물건을 가지고 이웃집을 방문하여 나누어 줍니다. 특별히 말을 많이 하지 않아도 됩니다. 가을 거디 잘 마치셨는지요? 작은 것이나마 함께 나누고자 왔습니다. 와 같은 진심을 담은 말과 함께 건네면 됩니다. 특히 어렵게 사는 이웃이나 홀로 지내는 어르신들께 먼저 찾아가는 것이 큰 복을 부르는 행위로 여겨졌습니다. 무엇을 해야 하는가? 후속 조치. 나눔을 실천한 후에는 그 마음이 집안으로 돌아와 복이 된다고 믿었습니다. 나누고 난 후 자신의 집으로 돌아와 따뜻한 차 한 잔을 마시며 올 한 해 베풀어준 모든 것에 다시 한번 감사하는 시간을 가지세요. 이 작은 실천이 마음의 풍요로움과 더불어 실질적인 복으로 이어질 것입니다. 3. 정화와 액막이 묵은 기운 털어내기. 목표. 늦가을의 차가운 기운이 스며들기 시작하면서 생길 수 있는 부정적인 기운이나 질병을 물리치고 집안과 개인의 몸과 마음을 깨끗이 정화하여 다가올 겨울을 건강하게 맞이합니다. 무엇이 필요한가? 말린 쑥. 쑥은 예로부터 잡기를 물리치고 나쁜 기운을 정화하는 데 사용되었습니다. 깨끗한 물, 햇볕에 잘 말린 이불과 옷까지, 그리고 깨끗한 정신입니다. 언제, 어떻게 진행하는가? 10월 19일 해가 중천에 떠 있는 시간에 진행하는 것이 가장 좋습니다. 먼저 집안의 문과 창문을 활짝 열어 환기시키고 이불과 옷가지들을 햇볕에 널어 살균합니다. 그 후 마른 쑥을 조금씩 태워 그 연기로 집안 곳곳, 특히 구석진 곳이나 안 좋은 기운이 머문다고 생각되는 곳을 훈증합니다. 이때 나쁜 기운은 물러가고 좋은 기운만 가득하여라 와 같은 염원을 마음속으로 되뇌면 좋습니다. 마지막으로 대야의 깨끗한 물을 받아 손발을 씻으며 한 해 동안 쌓인 피로와 부정적인 기운을 씻어낸다고 상상합니다. 무엇을 해야 하는가? 후속 조치. 정화의식이 끝난 후에는 집안에 향긋한 차를 끓여 마시며 마음을 안정시킵니다. 정화된 공간에서 가족들과 함께 편안한 시간을 보내는 것이 중요합니다. 쑥을 태운 죄는 집 밖 멀리 버려 나쁜 기운이 다시 들어오지 못하도록 합니다. 이 의례는 집안뿐만 아니라 개인의 정신적인 정화에도 큰 도움을 줍니다. 넷째, 이날의 미식 전통. 10월 19일과 같은 늦가을에는 한 해의 수확물을 이용한 따뜻하고 영양가 있는 음식을 즐기는 것이 전통입니다. 특히 새롭게 수확한 햅쌀로 지은 밥과 제철 뿌리채소, 무, 배추, 고구마, 토란 등을 활용한 국물 요리가 좋습니다. 김장 준비가 시작되는 시기이므로 갓 담근 겉절이, 김치나 동치미를 맛보는 것도 좋습니다. 이 시기에는 겨울철을 대비하여 몸을 든든하게 만들고 면역력을 높이는 음식을 섭취하는 것이 중요합니다. 따뜻한 차나 약밥, 찹쌀떡 등 영양 간식을 즐기는 것도 조상들의 지혜로운 미식 전통입니다. 이러한 음식들은 단순한 먹거리를 넘어 다가올 겨울을 건강하게 보낼 수 있도록 몸과 마음을 채워주는 중요한 의미를 지녔습니다. 이제 10월 19일 이 특별한 날에 절대로 해서는 안 될 엄격한 금기사항들을 알아보겠습니다. 이 금기들은 단순한 미신이 아니라 자연의 섭리와 조상들의 지혜가 담긴 경고입니다. 이를 어길 경우 예상치 못한 불운이 찾아올 수 있다고 전해집니다. 1. 재물과 관련된 금기.
돈을 빌려주거나 빌리지 마라. 이날은 금전 거래를 삼가는 것이 좋습니다. Ekolonen, livets symbol, var en gåva från eken och Tor. Många ekolon innebar att naturen förberedde sig för en sträng tid, men också att fröna för framtida välstånd redan var sådda. Om korna ligger ner i hagen, väntar dig regn, men om de står, är soligt väder på gång. Djurens beteende var en direkt koppling till naturen. Korna sökte skydd mot regn, och deras handlingar var en enkel, men ofta korrekt, väderprognos. Finner du en fjäder på din väg denna dag, bär den med dig som en symbol för lätthet och att bekymmer snart flyger bort. Fjädern var ett tecken på himlens budskap, en påminnelse om att inte tyngas ner av vardagens bördor, utan att lita på att svårigheter skulle försvinna. Den som tappar bröd på marken riskerar att få brist på mat i hemmet nästa år. Bröd var heligt, en symbol för näring och överlevnad. Att spilla det var att visa vanvördnad mot skörden och kunde leda till att lyckan vände sig bort och därmed hungersnöd. Att hitta ett järnföremål som en gammal spik eller en bit metall lovar styrka och skydd mot onda andar. Järn ansågs ha magiska egenskaper, särskilt i koppling till Tor. Att finna det var att finna en liten bit av hans skydd, en amulett mot osynliga hot. Om du hör en hackspett hacka nära ditt hem, kan det förebåda nyheter från fjärran, eller en oväntad besökare. Hackspettens knackande var en signal från skogen, ett ljud som bröt tystnaden och bar med sig budskap från yttre världen. Sömnens budskap denna natt, drömmarna under natten till den 19 oktober, ansågs vara särskilt tydliga, ofta fyllda av symboler som kunde vägleda oss. Att drömma om en kraftig storm eller åska. Detta är Tors närvaro i din dröm. Det är ett tecken på att du står inför betydande utmaningar eller förändringar. Men det är inte enbart en varning för fara, utan också en försäkran om att du har den inneboende styrkan, likt Tor själv, att möta och övervinna dessa prövningar. Vid varje hörn av huset eller vid varje dörr och fönster, knacka försiktigt 3 gånger med hammaren på dörrposten eller fönsterkarmen. Medan du knackar, upprepa tyst eller högt. Må Tors hammare skydda detta hem, dess invånare och allt som i det bor, mot allt ont och all skada. Vårda och bevara oss genom mörka tider. Efter var 3:e knackning, stänk en droppe vatten från skålen och placera ett ekolon, om du har, i närheten av det knackade området. Syftet är att försegla hemmet med Tors välsignelse och att rena luften. Ekolonen symboliserar styrka och framtida tillväxt. Efter ritualen. När du har gått varvet runt och kommit tillbaka till din huvudentré, placera hammaren någonstans nära dörren, gärna synligt, som en ständig påminnelse om skyddet. Låt ljuset brinna ut säkert och reflektera över känslan av trygghet. Vattnet kan hällas på en levande växt. 2. Tacksamhetsritual för skörden. Syfte. Att visa tacksamhet för årets skörd och naturens generositet, samt att försäkra sig om en god skörd nästa år. Det är en gest av vördnad mot de gamla makterna som gav näring till jorden. Vad behövs? En liten mängd av årets skörd, till exempel några äpplen, morötter, en bit bröd, en handfull säd, en skål eller korg och ett glas mjölk eller öl. När och hur? Utförs vid gryningen eller tidigt på förmiddagen. Gå ut till din trädgård, en skogsdunge eller någon naturlig plats. Placera skörden i skålen eller korgen. Håll upp glaset med mjölk eller öl mot himlen och säg: till jordens andar och till Tor tackar jag för årsväxten och överflödet. Må jorden vara fruktbar och givmild även nästa år. Acceptera mitt tacksamma offer. Häll ut mjölken, ölet på marken som ett offer.
Sprid sedan ut skörden på marken för att djuren ska kunna ta del av den. Eller gräv ner den försiktigt som en symbol för att återföra näringen till jorden. Efter ritualen. Återvänd hem med en känsla av tacksamhet. Att klippa dem på en sådan dag kunde ses som att man försvagade sin aura, gjorde sig sårbar för sjukdomar eller att man klippte av sin tur. Konsekvensen kunde vara minskad vitalitet, en känsla av trötthet eller att man omedvetet bjöd in negativ påverkan. Man skulle vänta till en mer gynnsam dag för att stärka sin kropp och själ. 4. Slösa inte med mat eller lämna matrester. I en tid då mat var livsnödvändigt och hårt förvärvat var slöseri en stor synd. Att kasta bort mat på denna dag ansågs vara en förolämpning mot jordens generositet och andarna som välsignade skörden. Det kunde locka till sig fattigdom, hungersnöd eller att ens förråd under vintern inte skulle räcka till. Man skulle alltid visa respekt för maten, tacka för den och bara ta så mycket man kunde äta och vara noga med att spara rester till senare. Slöseri straffade sig med brist. 5. Undvik att resa i onödan efter solnedgången. När mörkret föll, och särskilt under tider då slöjan mellan världarna ansågs vara tunn, var det farligt att färdas. Okända väsen, skogsandar eller nattvarelser kunde ströva fritt. Att ge sig ut i mörkret utan tvingande anledning kunde leda till att man gick vilse, mötte otäcka upplevelser eller att man blev bortförd av de okända krafterna. Man skulle stanna i hemmets trygga famn när skymningen lade sig, för att inte riskera att stöta på det som inte var av denna värld. 6. Skryta inte om rikedom eller framgång. Jantelagen i all ära, men detta förbud hade djupare rötter. Att skryta om ens lycka, ens ägodelar eller framgångar på en dag, som denna ansågs kunna väcka avundsjuka från illvilliga ögon eller osynliga makter. Man trodde att den som skrytte lockade till sig ond öga och riskerade att snabbt förlora det man hade. En plötslig vändning av turen, oväntade förluster eller att ens rikedomar smälte bort var de fruktade konsekvenserna. Ödmjukhet var en dygd som skyddade mot olycka. 7